Jag är tillbaka! Hallå allihopa, ni tittar på Matkanalen av Arla. Jag heter Nissa Hallberg och jag står här med MFB. Woo! Hassan, Juicy och Musti. Och Nils. Det låter som ett kidnappadrama. Vi får gissa vem som är offret. Vi ska laga mat, jag lovar. Vi ska laga mat. Vi ska göra en oxfilépasta och se om vi kan göra det snabbare än pizzerian. Vi kommer skicka iväg vår vän Elin med en cykel för att hämta pastan. Så att vi ska alltså laga en pasta och ha den klar innan Elin är tillbaka med pizzeriapasta. Enkelt, enkelt boys. Jag har varit med om värre. Wow! Bra att kasta en telefon till en skelögd kille. Det är perfekt. Don't try this at home. Då ringer vi. Hallå, tjena. Du, har du oxfilépasta? Jajamän. Ja, men då kan jag beställa en oxfilépasta för avhämtning. Så kommer min syster Elin och hämtar den. Välkommen. Tack så hemskt mycket. Ha det bra. Ha det gott. Hej. Hej. Uff, 10 minuter. Okej, okay, jag gick in character. Okej, okay, grabbar, du tar en solkastrull, fyller den med vatten, saltvatten. Säkerheten först. Okej. Okay. Så ja. Så, och sen vart är jag andra? Ja, det är på. Så, perfekt. Det är bra så länge de här grabbarna är inte med i matlagningen så känns det som att kolla Hassan. Det är så tre killar och tittar på vatten. Jag hoppas det här är kallt vatten. Knapparna. Vem vill vara ansvarig för att skära kött? Jag. Ja? Vad kan jag säga? 2 centimeter i tjocka? Stopp. 2 centimeter? Ja. Vänta den. Jag tar den. Skryter du nu eller? Det här är 4 centimeter. Sen jag kan visa. Visa. Visa storleken jag vill ha på biten typ. Så. Så. Okay, och sen, som fyrkanten. Ja, kuben. Ja, exakt. Bra där. Sen behöver vi någon som tvättar svamp. Ja, jag kan sätta. Det har vi en liten borste eller? Är det här eller? Nej, det är en diskborste. Här. Ja, ah, en pensel menar jag. Så, exakt, perfekt. Jag hackar löken så länge. Du är inte ett sätt att bara städa dem. Nej, exakt. Bara städa dem. Så va? Ja, kolla. Vattnet är på. Ja. Drar vi salt i vattnet. Kolla här nu. Vi lär dig hemma också. Mycket. Så. Perfekt. Alla hela Saltsjöbaden i grejen. Nej, sätta bort och sen kan du skära den så fint du bara kan. Hur går det för er? Hur går det bra? Det går bra. Vad är det du gör med dina svampar? Jag borstar dem, bror. Vad är det du borstar dem? Jag borstar deras tänder. Jag bara snackar inte för mycket nu. Okay. Leverera. Ni vet att om man lägger papper här, blött papper, då absorberar den allt som man inte gråter. Och vet du vad? Om man slutar prata och hackar, då går det snabbare att laga mat. Bara lägg ut dem, du kan ha flyt. Då ska vi salta dem lite. Mina ögon. Är det sant? Ja. Har någon hand om Hassan? Hassan. Han är ledsen. Så... Oh my god. Känslig. Oh my god. Jag gick in för nära. kolla mina ögon. Du brukar ju sitta smak i fettet på kött. Ja. Man vill ha en smak av kött och inte bara kryddor. Ja, exakt. Nej. Vi älskar fett. Salt. Du gråter på riktigt. Ja, på riktigt. Ja, det är synd om det. Skala 3. Krossa med handen och skär ner dem fint. Nisse? Ja? Hur långt tid tar det till restaurangen? Jag vet inte. Men jag tror att vi måste... Så fort pastavattnet kokar kommer jag i pastan i vattnet. Och då har vi ungefär 5 minuter på oss. Yes, chef! Bra, bra där, killar. Och så jobbar vi rent. Yes, chef! Bara, vi jobbar rent, va? Ja, vi jobbar rent. Ja, för miljö och hälsa ska kunna komma in här. Ta lite... Hej, mamma. Om typ 2-3 minuter... Vem är det du kommer... håller på ringer? Du kommer komma en tjej med en cykel. Hon har 2 reflex på varje arm. Om du ser henne, ta henne cykel och göm den någonstans bara. Vad kan man? Han försöker segla leveransen. Ja, det är bra. Jag också. Bra, Josef. Oh, det där ser bra ut. Oj. Det där rök tröjan. Nej. Hur ser löken ut? Är den bra? Ja, det är skitbra. Okej. Något mer? Nej. Vi gör så här. Häller jag över det här på samma tallrik igen. Ja. Sen kan vi bara ta... Om du har lite papper, torkar vi ur den bara. Kolla, nu kokar passa vatten. Nu blir det med klicksmör. En klicksmör. Det luktar jättegott. Är det här svampen? Jag tror den är från Timo. Timo löken. Ja, det här får nog räcka. Jag skulle vilja påstå att vi redan är mer noggrann än pizzeria. Så. Kan man inte hacka dem? Hacka han! Ja, vi kör dem jävla. De kommer krympa. Chef, jag är klar. Vad ska jag nu? Okej. Du bara kan ta och... Vet du vad du kan lite ost. Förväg. Riva ost kan du göra. Oh, shit! Eller är det om du... använder oxfilé, du behöver inte ha så himla mycket. Liksom, du behöver inte äta det mätt på själva oxfilén, utan det ska vara en del av rätten. Om du säger att det är mätt, ta ett billigare kött om du bara vill bli mätt på köttet. Så hindra inte det från att oxfilé är lite dyrare. Så att det hindrar dig från att köpa det. Ha bara lite mindre i maträtten. Det är gott.
poäng. Kolla, vi drar ner pasta här. Då får du ditt finger i vatten. Det heter väl Dijon. Och det är som att du liksom... Strong. Jag hade sett när du lägger i pastan med som vördnad. Det är viktigt. Ja, hand om maten. Den här är skördad i, någonstans i Italien. Så. Alltså, det ser jättegott ut. Nu kan vi gå ner med vitlök här. Perfekt. Hassan, kan du ta persilja? Grabbar, vad har ni koll på ekologiska grejer eller? Diesel, bensin, eller vad menar du? Eko skapades av den första människan som gick in i en grotta och inte visste vad det var. Utan trodde att en människa var där inne för att det ekade. Så ekot är det där grunden är. True facts. Alla ekoprodukter är det är liksom i... tre stycken göteborgare här. Vad är eko är här? Det är så här, det står så studsar ur det här. Så fan är det här inne? Okej, Josef, eko? Eko är att du suger ut fettet av allt du tar in. Om du ska göra smör, som ni ser, så finns det så... Det finns inte så mycket fett. Inte så mycket. Det räcker, grabbar, jag går ner med grädde nu. Nice. Men var det rätt eller? Är det att det är mindre fett? Nej. Ni har ju ingen koll, det är bara skämt. Jag vet inte, vad är eko? Jag vet vad det är. Jag vet inte alls. Eko står för ekologisk och det innebär att man ska städja. Stödja. Stödja, det var det jag menade. Den biologiska mångfalden. Och jag vet exakt vad det betyder. Kan inte du berätta om den biologiska mångfalden? vi går vidare med. Hur lång tid har vi kvar? Räcker det här? Eller vill du ha mer? Ja, jag vill ha mer. Men mer. Tre gånger så mycket. Okej, har vi ett durkslag någonstans? Turk, var? Turk. Vi är irakare, bror. Jag är grek. Ja, mycket ost vi vill ha. Du behöver inte röra hela tiden. Okej, okej. För den måste koka ner. Ja, den måste koka ner. Grabbar, berätta om er YouTube-kanal. Till skillnad från den biologiska mångfalden. Det är en annan typ av mångfald i vår YouTube-kanal. Bra där, den var bra. Vi har mycket så här roliga videos, sketcher. Vi hämtar in människor, folk som tittar på våran YouTube. De får vara med där och utveckla kanalen. Vi har faktiskt en podd också. Den heter Skitsamma och alla. Okej, okay, wow. Så om vi inte hinner laga den här rätten tills leveransen kommer, då ser vi bara Skitsamma och alla och går vidare med vårt liv. Det är livets motto. Ska vi hälla i personen? Ja. Nej, vi har det i påsen. Är det på restaurangen? Ja, det är kul för henne. Det är lugnt. Vi kommer vara klara. Vi är klara. Jag tycker vi har gjort bra. Det är som att få tillbaka sin cykel. Jag tycker vi har gjort det jättebra. Oh, kolla pasta hur det ser ut. Wow. Det här är ingen tagliatelle. Det här är en linguini. Är det verkligen det? Nej. Är det focaccia eller? Focaccia är ett bröd. Focaccia. Nu ska vi bara titta och vänta. Så här måste koka ner så att den blir lite tjockare. Jag gillar inte att vänta. Nej, inte jag heller. Jag är skitsessad för att pastan blir klar för tidigt. Ja, sådär. Gott eller? Nej. Var inte det gott? Det kommer bli gott. Pastan är jättemagisk. Okay. Vad är det här för typ av senap då? Ja, just det, vad bra! Ta en liten tesked Dijon nu. Glöm inte att vi finns på TikTok nu också. Arla Mat. In och följ! In och följ! Så ser ni allt som händer. Nej, det blev en hel del. En hel tesked. Bra. Där kom köttet. Oh. Nu snackar vi. Älskar mat. Men oxfilén, har du tips på hur man kan få det rare och medium rare och sånt? Alltså du tänker på hur man vet om det är rare? Ja, exakt. Ja, du har ju en sån gammal. Aha. Rare. Medium rare, medium well done. Okej, okej. Eller det bästa om du jobbar med kött. Använd stektermometer. Det ska alla hem ha. Det här är första gången jag ser att man häller i det i kastrullen. Oh, alltså det här, hemlagat är bäst. Jag ser bara här och nu. Okej, nu alltså, vet du vad du ska göra nu, grabbar? Ja. Ost. Nej. Inte stå i din väg. Att alla säger ja, men de menar nej. Vi kan ta bort lite här. Och så tar vi upp en tallrik. Och innan, folket, glöm inte prenumerera. Vi pausar maten och ni måste prenumerera nu. Snälla. Och nu fortsätter vi. Du är jättesvettig. Ja, okej, hon är här vilken minut som helst. Oha. Har vi, alltså. Har vi ingen så här... Vad är det där för något? Det är mer köttfond. Vi måste ju vara klara innan henne. Ja. Det ser brutalt ut. Receptet hittar ni här uppe någonstans. Där blir det. Hitåt. Där. Exakt där. Kött. Vi ska... Osten ska vara kvar. Just det där. Mm. Ska jag hälla? Ja, exakt. Mycket ost. Okej. Och sen garnish. Så, perfekt. Det var verkligen inte snålat med kryddan idag. Så vi har vunnit med andra ord. Jag har hoppats på att vi har vunnit smaktävlingen. Det är smakar, som hon kommer och så den pastan är så jäkla mycket godare. Ja. Man bara, den som väntar på något gott. Det är dags för att provsmaka. Elin har inte kommit än.
Så vi, det är väl ingen idé, så man ska äta medan det är varmt. Ja, vi kör. Äter. Jag är hungrig. Ja, jag hugger in. Mm. Oh my god, vad gott. Så. Kom igen nu. Kom inte tillbaka, Elin. Det är ingen mening. Ja, alltså... att om ni ska laga den här hemma någon gång, kommer Hassan och Musti, då kommer man kunna göra den här pastan. Juicy däremot kommer bara kunna borsta bort skit från svamp. Det var inte det du gjorde. Ja. Ja. Men vad ren den var. Och samma svampen var ren. Jag börjar bli lite orolig för Elin. Ja. Alltså ja. Man... Elin... Kolla! Där! Har du uppförsbacken? Har det regnat? Stackare! Nej. Har du simmat eller cyklat? Gud! Men gud, jag är en stackars Elin. Okej. Okay. Kolla. Okej. Okay. Jag gillar... Oh. Alltså, det ser inte ens gott ut. Det är inte färgglatt heller. Nej, men det är lite paprika. Men varför lägger man pestepenne eller vad det heter? Pastapanne? Panne? Penne? Kan jag testa en gång till? Pastapenne. Den ser så tråkig ut. Den är rund ut. Också. Kolla. Kolla, hur smakar den? Nej, alltså, den ser jättesvettig ut. Den ser jättesvettig ut. Vad ärlig. Nej, det här var den torraste. Var den äcklig eller? Oxfilépastan jag någonsin har ätit. Och jag vet inte om det är på grund av att jag har fått äta en mycket godare för någon minut sen. Köttet är för tuggigt. Men kolla pastan, alltså den smakar ingenting. Så, vad har vi lärt oss av det här? Jo, laga maten själv. Det går dubbelt så snabbt, det är mycket godare och det är billigare. Tack för att ni kom. Tack själv. Vi ses snart igen. Vi hej! Så bortsett från inspelningen, det där var inte gott alltså. Nej, det var det. Wow, det var vatten, pasta, vatten, oxfilé. Har du ätit sånt förr? Oh my god.